Så bjóðum við velkomin til FSF Varpe. Hesa fer sinter í samband við Europa, men eisini tøy at hei prinsippin hon sumarstekkir í føroyskum landskapingar fótbolti. Okay, ta verið ein dystur mikil kvöld í millum Wuching og Epistrem, men hann framskundar frá 16. umferð við landa tøy Wuchingur skal spela í Europa. Så við fer að byrja við landskapingsna, sum Jónas seia. Við prinsippin hon við komin við helt í sumarferina kan man seia. Hampi hevur lagt seg 8 við 4. stigun, kva við 35. Og så det glopp helt her nye. Du bildsen av at her Rysanne, HP og KU, som det gjør fremst i landskapingsene? Ja, og det ganske særlig HP å takke. KU halvtid vidt av å råkne vi, til at det her var lykke som bo fra, at nå vi til topplig, og vi der her hver år. Og det vi rettende seg mot, men det som i raskan tid, det har bare en liten svært fyr som det gjør. Og det er halvtid ikke nækker, og det skal komme. Tar har vunnit ja alltid det var en taltest upp i Slänne och ett runt ni att han 13 tar har vunnit 13 att han första 15 det är nog kvad är det som ger att ha bestämt så störst i mynden att han för halva. Ja, jag tycker att det ligger näka vi skipan och linon och det ligger eller största parten ligger i trunne på att tänka på det. Och alltså om man bär en rigga fast ju sätta samman och se kvadli eller kvarli har bästa manning. I modellkappingen jag har här till så rocknar jag att Hapjärn är lika ganska förhållandevis nyliga. Och eftersom mån till andra arbetar som Hapjärn spall så var det, eller inte så att det kom. Då tryck vi kipanen, nu kan vänja oss med öjliga grejer som är tälla. Och omkringsverkna eisen ju finns ju där att trycka på att det kan ena sig en dess. Och det var en ägg skåd i efter Hapjärn nu i lötning att här är häppner och negvedister kunde ju bort ju allt det forskjelliga klappt, eller inte finns fullt på sjur. Men det underliga är ganska till en som tjänar kan man säga mest till resten av sin häppnast. Viskar det som omma. Habjärn har inte spalt några champagnefotboll men det har varit extremt effektivt och så har jag haft en unga spelare, Adrian, som har skor ett mål per dist och det är väl ganska här månader ligger. Ett annat ting som jag tänker, ja. Ett annat som ligger till fyra månader till Habjärn är en månader till de sista kapitlen. Tar vinna så distnar mot Lino som är från 5 och ganska mycket att retirera. Till dömes Epstein fjärde av en annan dist mot dem. Mm. Till dömes. Till något här den stora stiamon eller den stora frambrådet till Habier i år och mot ganska i fjör till att få sti eller att få max på stortem distnar som där inte har finnit hinjärn. Och det är väl här den stora månen ner. Klaxingar fyrreka sig i lötning till Europa liknar ju av Malta. Det är det enaste som har vunnit av HPR. Grejan 3-0 säger Gundadal, men det var så ute i allar första omfärden. Kunde Kajarna glömma FM-hajte eller är det sånt nu nog så väl rustar till att FM-ströj tvärförnärd av den nummer 2 vid Ölja Luttla marginalet har samman omkom? Ja, nu är jag inte rustad där. Men, nej, alltså Kaj ska inte avskrivas. Vi måste ens hitta sin framöter och det är öjligt ofta nu i tjocken i förrän. Hur ska komma? Hur ska fettla distner? Alltså kvarier som ser perler och komma där. Ja? Och vi är väl vidande om att vi såg Kaj i fyrhåll. Vi öjligen är på utedistner, men hemmadistner för att ens komma. Och är det lyckas, ska man säga, största hemmavötlet som vi råknar vid. Och inte avgjort. Kjort om fem steg kan det vara en men det måste vi att det kan lyckas gott som är Kaj som hopp. Annars mötas det ja, sommarfestivalen så gittet här är det en dyster här där vi är i näckfall till. 28, 22 och 26 till Stine köper 60 till NSU och Wuchinger. Nämn man ett liv av Hasson som fyrar bjöd och hinna som stinger av här? Nej, alltså inte att de blir inte nämna över förmast. Det är vi har bjöd och kvar. Det är Sandford Rom. Inte att de klarar bjöd av heller? Nej, jag tycker det inte. Det är som sommars nästa dag och berglinjen som jag till är så mycket stärsk att här färre inte har kommit in i en prioriterar där inte för bort. Det tycker jag inte på utan så att och utan ett hinlin till trillin som du nämnde nu. Eisen kommer. Det tycker vi inte att några hinlin bara fair jerk och vinner resten. Och sånt har vi gjort han nu på och antar kan man säga att det trätta och vi stäbbar inte sen allt fler ja. Men det tycker vi inte att några andra lig kan få en så gång att där fänka berglinjen att fair call eller hoppe and then on near to that. Jag hoppar nog ganska svinnsyn än. Klaxingar har haft svinn. Så fänger det andra. Men jag tycker inte på mig. Jag tycker att det är ju stärska lötene. Och hinn lin immun till KIHP. Inte det här stärskare. Men så fälls det lite. Det ber till. Men jag tycker att det inte kommer.
så vet jag att det nerhållande så kommer vi se att skala och Ebbesheimer till klarar sig efter omstånden väl, men det ligger satt upp under nummer 5, det är den femta platsen som alla som har dalt kappingen upp efter. Och så kommer hinne tre linjer till Soringan och till Ampi och vi ser att någon kör väster får sig nog att spela här till Tryggvårdepata så där har fyra steg och till er en ettlövig steg av Soringan som läs av störst sig och det ligger ju akkurat rött med den nyflyttningarskickna. Vad säger du om nyflyttningarskri? Ja, och ta väl ju om jag ska skånks i nästbästaden. Nu ser jag att det är bara ett liv som kan flytta upp, som stövar ner i lötene. Men kan bröjta sig här i Kinekostiamonera. Så det kan vara ett ena liv som så fjör, som matar tunga gång, den är nästbästaden. Men Norge Väster vill säga att, jag har ofta hos om det, alltså, till vissa kvarjafer där har vi det bästa, det har varit öjliga trobult. Och jag speglerar på om det är något vi mentan, fotbollsmentan här som sker, att det är öjliga trobult vid att mäkna halvdagsställning. Och som man säger, fjörblad är rättare av konkurrensen här, det är bara det ena liv som flyter upp. Men jag lyckas alla kvarstår, så jag tar runt. Och det är så vi bara tar med att det är tidigt främmande spelare till. Men alltså, om tanke på om du lärare ska vara från hinnar så är det inte gjort något särskilt. Spårningen är om man lät om man sätter lokala spelare om det är nog till att och man kanske går på längre sikt är kanske vunnit på det. Jag vet alltså inte ordentligt, men jag hade ett lärare som jag kan minna så jag hade just att det här runt att styrst om livet jag kunde varva ett plats i bästa delen, men det vill säga öjliga svarst ut och det gällde att det gör, men framme ser det inte så öjliga nog steg och lät och omvind och att det är ett analys som bara man är så är det första steg och att upp till AP till döms visst här i Lycka Somalia och så att det är upp till Soringan ett steg här upp till här. Så det blir till men det är väl troligt att det är spalt en halva kapping och har första steg så är det väl mangel på gusket det kan man inte göra bort förklara på något sätt. Hade var så det här vi säga om fyrre halve av bättre delen i tjaman. Vi får nu hitta sin denarie efter Europa och vi får börja vid Europa League och i undan omfärnån. Då är det i undan omfärnån här spelar B36 mot en lig ur Gibraltar som äter St. Josephs. Medan KU spelar mot en lig av Malta som äter Birke Kara. Och här kommer vi sen ändå till B36 hemma av att först och KU är så utövattliga först. Och det är 28 juni och 15 juli. Johannes, jag vet inte hur snäckt du behöver granska just ner men är det något du kan se ut för att ha det särskilt med ett annat kvärs linje kommer fram om B6-et vi och KU i hur väl stittlar det här i spelsedelsen? Alltså, jag håller ju B6-et vi mån till KU är bättre stittlar tror jag där möter ganska en linje som inte är så gott som till linje som KU möter han. Och jag vet inte om stunden är att Gibraltar är inte speciellt gåvar där har en väldigt en rika linje och vänningar mångten är inte så öjlig när kanske att det har bött om den där sätten i arn, det vet jag inte men förvärt är det troligt att få vänningar tur allt detta forskjell här. Och det är inte större av kanske klubbfotboll när Gustav Heslin här är kanske inte lika högt som B6 kan trappa upp vid. Men tack så mycket att B6 hade gjort en championinsats. Och Elbjörn till B6 är inte sånt han. Vi vet inte akkurat vad det är till att vi. Men här är några spelare som kanske inte har så öjliga några röntor där vi tar sig om Europa-klubbfotboll. Några av de yngre spelarna har kanske bra det. Men här var så vi är inom landslivet så har det här varit här runt när det är. Jag tycker att B6 har gåkort av hånden till att spela sig på styrelsen undan omfärden här. Jag vill mäta att jag ska förska fotboll, fotbollen är Gibraltar. Och så vill jag helt enkelt att B6 skulle haft öjliga gåkort av hånden. B6, du spelar redan nu ett sånt 2 år sedan mot Valletta här uppe i Champions League. Det här på akkurat. Skilt att lära att Valletta har ett rymliga väl större budget än till dem B6 till att arbeta vid. Birke Kara, Ersta Sundemar, Iva Samre här. Kaj annars nog så väl stöttlar till sig dessa. Det är större, störstjur och känna konceptet av sig. Samma vänjare nu när jag. Ja, jag tycker att det var troplar. Men det är inte möjligt. Och vi vet att Birke Kara har klarat sig väl undanför en kapping, kan man säga, i Europa. Så att detta är en större bit än Tantjöp i 60, men vi ser tidigare väl klaxingar, så får det svälta näst. Men det är sin trubblar. Ja, vi ser att lycka distnär här. Och så färdar vi Fyrbils inte koncentrera kun om till att bäg på 60 vid OK i vita kvar den möjliga kunde möta om det kommer att vara. Men vi lät att det här lite av Fyrbils. Men ut till nästa omfärd om NSO tar hoppa ett omfärd om och så här Europa League Cup-ingen. Tar till spel mot Hibernian ur Skottland. Ni Lennon är till Lums Venjär och Tjadam under Genju från skotska fotboll till Vilde Verrätt. Är rymden väl högre nivå än förska fotboll, men har NSO en chans? Möjligen är självfälligt alltid till stegar, men
Jag vet inte om du har sett upp i Vilja så strax som det lättar sig som först och så neråt. Men alltså vi ser samma lukna skotskan fotboll, förskan fotboll. Så ska göskan och i skotska delen köra fylkligt. Vi har månad i hackre än att det först. Men himmen efter runa sin karfjörs. Alltså ta möta av de åkare innan rymna gånglige. Det namn minst kallt av här. Och här är det lyka vi har kommit att göra. Vi tycker vi heter en har spelsyn i kittan samman, men jag tycker att uppgavan är lika stor för Runarskinkar, men det är väl möjligt. Runarskinkar har väl eisen finns här, när jag har röntgen och allige, så är ni fjör kanske eisen, så att möjligt är här, men att det är en stor bid du ska glöpas. Och så är det sista, till Wushinkar, tar som spelar med det här, Helsinki, vinnar där så kommer det vara Champions League, tappar där så ändrar där ivrig i Europa League, men har jag ett Helsinki, till Joa som är störst liv, men är finska fotboll så väl fyra? Ja, alltså i Montel kvärt, alltså så snackar om i Montel Premier League så säger nej, men i Montel först kan fotboll, ja, det vill helt igen. Eller att det är där 100% säkert. Men vi vet att Aston Servner, tja, Wichens, hon vill gå i Europa, där vi där pratar Europa kan fotboll. Men det är en att ledare möta som helst sikt är bättre än Wichens alls om där spalt det dessa mål på en euro, men att han bara under där möta så kan Wichens väl snickra sig vidare, men det tyckte jag var väldigt roligt. Öyla trubbelt. Så besäkts det det enaste lisen du väntar som ojär? Ja, alltså jag vill säga besäkts är favoritter, men så kommer det till Birskikarra, KV-spelarmotorna. Men det är alltid till vi delar Malta, men det till att det här var flera främmande läkare ganska inne, som vi kanske inte känner så öyla väl till. Plus att det här steg så väl. Annars hade vi det för en fyr och finns en maskina och det. Så jag vill hoppa att det var en sorgen distrahera. Men jag tycker att vi är syndare av Vito Chile och en kämpig insats, så tycker vi att KI har en möjlighet. När vi kommer till Vujikarna så tycker vi att arbeten är ganska uppåt större. Och det kräver uppåt mer, ska man säga Fajt och Vito Chile. Så att på sex sätt, ja, vi är väl det med. KI, Teleger och Snärre vill till det. Och hinner börja. Estrelina, Wittgen-Grönnesui. Där skulle alltså göra en insats och vilja om där skulle vi göra. Ja, och det snitt här är alltså 28 juni tar vi 60 hemmavattlig mot St. Josephs och så är ni er KUI utvattlig mot Birskikarra. Retordestern han är 5 juli tar vi 60 så är Gibraltar och KUI teker hemmavattlig mot Birskikarra. Och 20 juli så är det Wittgen-Grön Helsinki till Champions League. 12 juli tar vi NSUI i Skottland och spelar mot Hibernian. Och så 16 juli tar vi Wittgen-Grön som är i Finland och spelar mot HJK Helsinki. Och så är det alltså 19 juli Fyrbils till senaste dator i Fyrbils den europeiska dyste mittlen NSU och Hibernian ur Skottland. Men så var det alltså inte om hinne komma. Vi är utgärdigt här så väntar vi att vi FSF-arsen. Vi säger tack för i hälsfer och inte tillgång en gåva som är fri.